Namnet på den här utställningen, Den stora missuppfattningen, hänger ihop med att jag, när jag var ung, mellan 25 och 30, trodde enormt mycket på mönster. Jag trodde att jag och mina vänner skulle skapa en ny och bättre värld utan krig. Och det blev ju inte en värld utan krig, trots att jag höll på och gjorde jättemycket mönster, och fast jag också till och med målade min gamla skrotbil med mönster. Och då hade jag jobbat som modefotograf åt tidningen Vi i London och sett hur de på Carnaby Street och Kings Road hade på sina butiker målat mönster och även på sina bilar. Och det blev jag väldigt inspirerad av. Så att då gjorde jag det här, och tycker fortfarande det är fint, men det var ju faktiskt ingen annan som gjorde det. Det var inte så att alla bilar blev på det här sättet. Och här har jag då printat ut ett gammalt färgdia som jag tog 1967 på hösten, just när det hade blivit högertrafik i Sverige. Det här var kort efter. Man ser att den faktiskt står på höger sida av en gata, nämligen Smedslättstorget i Bromma, där Marie-Louise och jag bodde. Och bilden är ju helt äkta på det sättet att jag hade ju målat bilen. Däremot så har jag målat till då det här mönstret på fasaden. Det var inte så på huset. Men jag tänkte mig, jag lämnade faktiskt in ett förslag när Sergels torg skulle byggas, och innan kulturhuset var helt planerat, så hade de en tävling där man fick lämna in förslag. Och då tyckte jag att alla hus i city skulle vara mönstrade. Och det blev ju lyckligtvis inte så, för det skulle kanske varit förvirrande.